Nej. Ja. Ja, men frågan är var man ska börja. Och kanske ska jag börja i min ungdom när jag gick på Avenyn och letade efter musik att lyssna på. Det lär ju vara så att vi ungdomar... Förlåt. Har ett väldigt behov av musik och att det är väldigt grundläggande på något sätt. Det hjälper oss, enligt min sociologiprofessors vän, att bearbeta våra egna liv. Att anledningen till att man blir besatt av musik när man blir 16, 17, 18, 19 år har att göra med att musiken talar till en på ett sätt så att man kan vara hel och full, vital, bortom att prestera, bortom att vara så logisk. Alltså på det sättet man bara hade skoj när man var barn. Det var väldigt intressant tycker jag. Jag menar att konst har den funktionen. Att det är liksom, därför är det så viktigt att jobba med ungdomar. För de måste få vara i skolan också hela människor. Inte den som kan att 3 + 2 brukar bli 5. Utan den som är helt engagerad i sånt som är viktigt i livet, i verkligheten. Så jag ska egentligen göra en film om det här har jag tänkt. Och det var inte, då tänker jag att för mig så var The Fugs, jag hittade skivor, de såg roliga ut. Och när jag började lyssna på dem så var de verkligen roliga. Alla mina kompisar, de tyckte de var lite konstiga, de där sångerna. Men jag gillade det jättemycket. Så jag är väldigt glad att den här liksom cirkeln på något sätt har slutits från ungdomen då, med de här fagsplattorna. De kunde låta till exempel kanske så här. My bed is getting crowded, they're crawling on the floor. All of the pretty women that are charging after me. I got no time for a dozen. 6 of you gotta go. I got no time for a dozen. 6 of you gotta go. I came home one morning, I really was apart. 'Cause there in my bed they lay 3 of my former wives. I got no time for a dozen. Och sådana låter. Det kunde vara en annan låt som kanske börjar så här. Kill, kill, kill for peace. If you don't kill them, then the Chinese will. Kill, kill, kill for peace. Jag tyckte det var lika bra som Zappa. Han var också väldigt bra på den tiden. Och det var verkligen inspirerande. Just den här, för att förklara lite att de människor som gör såna här sånger, många gånger är också människor som har en väldig förmåga att följa sin egen tro och följa sina egna, gå där man själv väljer att gå, helt enkelt. Så att de fanns. Var tack vare att de blev så uppmärksammade så blev de faktiskt inbjudna till USAs mest populära Hylands hörna-program. Det vill säga det mest populära sånt där lördagkväll hela USA och titta på. Ett sånt program var de med på. Skulle de vara med på. Och då säger Ed och Tore Kapferberg, den andra ledaren, att då vill vi sjunga kill, kill, kill for peace if you, mitt under brinnande Vietnamkrig. Och det fick de ju inte. Väldiga bråk och sådär. De ville, radion, TV ville att de skulle sjunga någon kärlekssång. Men då åkte faktiskt därifrån. Det blev ingen spel. Tycker jag är starkt. Jag har också berättat tidigare, men det var inte så många då, så jag kan dra det igen. Att när han... Så jag är Bob för att höra. Jag vet inte om du känner till det här. När Ed var 19 år så samman ut till en ubåt som var bestyckad med kärnvapen. Varje kärnvapen skulle åka till en rysk stad och förgöra den.
Och Ed försökte ta sig upp på ubåten och hade en plan hur han skulle förstöra de där med saltvatten, förstöra de där missilerna. Han blev tagen. Han åkte i fängelse. I fängelset fanns det inget papper. Han ville skriva vad som hände i fängelset. Det bubblade av kreativitet i den unge mannen. Och så han började skriva på toapapper. Skrev en lång, som sen blev en publicerad bok, utpublicerad, utsmugglad av en vän i skog. Det är viktigt med människor som tar det där steget extra, som plötsligt vänder sig om när ingen annan gör det och fattar att man kanske skulle gå dit. Hade inte någon afrikan gjort det så hade vi fortfarande bara levt i Afrika. Och det tog hundratusentals år innan någon kom på att man skulle faktiskt kunna gå lite längre bort. Och ta ut människan i resten av världen. Ed insåg att man måste försöka stoppa Pentagons fruktansvärda inflytande. Och ordnade en exorcism av Pentagon. Där man gjorde en slags rituell händelse med tusentals människor. Och man sjöng out, demons out, out, demons out. Man hade för sig en mängd spektakulära saker. Och Pentagon darrade. Men det flög inte iväg som tanken var. Men jag tror att det är väldigt fantastiskt med människor som också vågar på det sättet använda hela människan. Som det innebär att gå från en politisk pamflett eller ett politiskt program till bortom det rationella. Jag tycker det är fantastiskt. Och inte i motsättning till något rationellt. Något lite osvenskt helt enkelt. Ed, you welcome up on the stage. My hero was the great American poet Allen Ginsberg. Robert Jakobsson has made a play tracing the life of Allen Ginsberg. We brought it to my town of Woodstock back in 1995. It sold out its performances. It was very well received. But Allen Ginsberg Gunnar Harding has translated Kaddish into Swedish, a very beautiful translation and a wonderful poem. So Allen was my hero. If it wasn't for Allen Ginsberg, I'd be driving a bakery truck in Kansas City, Missouri. And so I owe almost everything that I've done, all my books and everything, to Allen Ginsberg. He died in 1997, but it's, as my wife says, it's almost as if he's still alive. So this is and you should take time to read his poetry. It's a wonderful, wonderful poetry. He was one of my heroes, where the river of freedom flows, and the blossom of peace. Great mind he had. His beautiful forehead had hundreds of poems memorized line by line. He knew Catullus. He knew 50 pages of Walt Whitman. He knew Sappho's poems.
vast memory of his youth and family, gigabytes upon infinitudinabytes of naked truth above the burning fields of the earth. Oh, Allen Ginsberg, your skyrocket mind up there with Sappho and John Keats and William Blake, exploding with such a wide, wild corona, out over our little part of the Milky Way. He was one of my heroes, where the river of freedom flows, and the blossom of peace grows. Oh, Allen. Oh, Allen. Allen has fallen. Well, while I'm here, I'll do the work. And what's the work? The pain of living everything else. Drunken, dumb show, drunken, dumb show. He was one of my heroes. Where the river of free. And the blossom of peace grows. Oh, Allen. Oh, Allen. Allen has fallen. No time to recycle. No time to read the mail. No time to look at the comet. No time for fabulous images. No time to think. No time to study Egyptian. No time to listen to Berg. No time to go to the rock shop. No time to relive that moment. No time to sort out cosmology. No time to buy a new ore. No time to decipher the glyphs. No time to sort the papers. No time to measure the moonlight. No time to grow the peppers. No time to argue for freedom. No time to dismantle the fear. No time to savor the visions. No time, no time, no time, no time. He was one of my heroes. Where the river of freedom grows, where the blossom of peace flows. Especially with such prestigious performers and very great poets. So I'll close with a poem by my co-founder of the Fugs, Tuli Kupferberg. This is an old Yiddish song called Morgen, Morgen, which Tuli transferred to Morning, Morning. It was really the only Fugs hit.
Richie Havens made a recording of it that was very successful. So it's a kind of a sad love song that still makes you want to smile. Morning, morning. Morning. So lonesome in the morning, ooh, morning brings we grief, sunshine, sunshine. Sunshine laughs upon my face, and the glory of the growing puts me in my rotting face's place. Evening, evening, feels so lonesome in the evening brings me grief. Moonshine, moonshine, moonshine drugs the hills with grace, and the secret of the shining puts me in my rotting place. Nighttime, nighttime kills the blood upon my cheek. Oh, nighttime, nighttime does not bring me to relief. Starshine, starshine, feel so loving in the starshine. Starshine, starshine, darling, kiss me as I weep.